här igen. Samma sak varenda jävla morgon. Det är hårt att vara arbetslös. Åh fy fan. Man går upp, väntar på posten, ser postbilen. Man går fram till postlådan och öppnar. Inget. Åh fy fan. Jag måste äta med postlådan. Lindström på fan aldrig post. Nej, inte idag heller. Uffe, nej men vad är vi här då? Fan, det är jävla krögar om vi tar aldrig när man tar posten. Jävla motingen. Familjen Ström, de kan man då alltid lita på. Nej men vad är vi här då? Valmstedt, jävla moderatsvit. De ska vi inte... En lyckad posthämtning. Ja.